Honey, Chloe... Chloe är, ah. <laughs> är tillbaks på sin grind och fortsätter att pumpa ut gula videos till samhället. <laughs> jag hoppas att allt är bra med er. Med mig hade det kunnat vara bättre ifall Youtube någon gång hade kunnat aktiveras så att jag kunde få intäkter på mina videos. Men det är en annan fråga. Boohoo, uh -huh, stackars lilla Chloe som inte tjänar pengar på att snacka skit om folk. Honey, <laughs> idag har vi veckans mås också i nyheterna. För er som följer Anis Don Deminas podcast. Som han laddar upp lite när han känner för. Han har ju ett segment i den här podcasten som man kallar för veckans mås. Det är alltså typ veckans roast. Och veckans mås idag är Johanna. Från kanalen Gustav och Johanna. Hon har varit borta i tre månader men är nu tillbaks på Youtube. Med ett samarbete. Men vi börjar med dagens video som är i samarbete med inga mindre än... Jag har ingenting emot samarbeten, tjejen måste tjäna sina pengar. Men man kan ju tycka att efter tre månaders uppehåll hade man väl kunnat kanske hälsa på sina följare först. Tja! Hur mår ni? <laughs> Hörni, vi ska inte leka Allan ballan här, okej? Okay? Johanna är... Vad fan händer med min stol hela tiden? Hör ni är den knakar eller? Jag behöver en ny stol Sandberg! I alla fall, Johanna är tillbaks på Youtube igen, okej? Okay? Och Johanna och Gustav är inte tillsammans igen, De delar på kanalen. dels är det Johanna som har kanalen men Gustav kan, han känner för det, hoppa in och måla lite eller någonting. Deras kanal är som en så, här, det är som en hund. De har gjort slut och så delar man på hunden så här varannan vecka. Så i den här veckan är det Johannas tur att ha kanalen och nästa vecka tar Gustav. Förlåt, förlåt, förlåt Gustav och Johanna, jag hoppas att ni förstår min fattiga humor. och Så rullar vi rakt in i, i dagens nästa nyhet. Amanda Strand och Dante från Hovet, har ni gjort slut med varandra? Hörrni, det känns som att det är en trend nu på YouTube att antingen är man gravid eller så lämnar man sin partner. Okej? Okay? För det känns som att varenda kvinnlig kreatör på svensk YouTube är gravid nu. Och är man inte gravid så gör man slut. Hörni, jag vill inte följa illiga Jack och Antonia Mandirs breakup men... 600 000 views för att göra slut! Det är där viewsen är, okej? Okay? Om jag ska rädda min YouTube-kanal så måste jag göra slut med min fru. Hörni, hon svarar inte. Jag får göra slut en annan dag. Vi får helt enkelt ta pissiga visningar på den här videon. <laughs> Nej, förlåt! Förlåt, okej. Okay? Tillbaks till ämnet. <laughs> Jag kommer få så mycket skit efter den här videon. Vad var vi någonstans? Amanda Strand och Dante har alltså gjort slut med varandra. Amanda Strand kom ut på sin Instagram story och skrev så här. Jag vill ha views och därför jag gör jag slut. <laughs> Nej jag skojar, hon skrev inte så. Hon skrev inte så! Det har varit mycket spekulationer om mig och Dante och som många av er kanske har förstått så har jag och Dante gjort slut. Tycker fortfarande om han supermycket. Han är en underbar kille och vi kommer fortfarande vara vänner. Skulle uppskatta om ni kunde respektera detta och inte ställa massa frågor. Skittråkigt att höra helt ärligt om vi ska vara seriösa för, för en liten sekund här. Jag hoppas att ni hittar tillbaks till varandra i, i framtiden. Vi går vidare och pratar om Elvis och nyheter blir inte bra om man inte har med Elvis i nyheterna. <laughs> Elvis är den nya trenden okej. Okay? Varenda kreatör på den här plattformen mjölkar Elvis som en ko. Den som mjölkar honom mest är såklart Vlad. Du är också veckans mås. Men Klo är inte mycket bättre själv. Han har också tagit med Elvis i nyheterna. För att mjölka lite views. I alla fall. Han håller på att göra ny musik med Local. rulla klippet. Här är 72, yani det är hemmaplan Borta bra men hemma vägsta kanske det är hemmastart Jag skrattar åt alla lallare Skrattar åt alla tjallare När jag bankar på Abbey man kan jag är en hamnare hey. Känslor för alla Gaspers och de blir bara kallare För när jag spottar på jag blir bara varmare Jag dömde mig till toppen i jag har guld och korset Och jag röker värsta holken Röker värsta holken, inte ens Kim K Kan få mig att få gånger Och jag reppar hela orten mannen Shoutout till betongen mannen Shoutout till Oskar Sveriges Dr. Grey med Hej! I alla fall, Elvis har släppt musikvideo till hans senaste låt. Jag kan inte spela upp den här, för det är väldigt mycket rumpor i den här videon. Och då kommer den här videon garanterat bli gul. Okej? Okay? Jag måste ändå göra den här videon med hopp om att den ska bli grön. <laughs> för annars är det inte värt för mig att sitta och göra de här videosarna. Det är som, det är som roulette när man gör en YouTube-video, Okej? Okay? Man bara så här, man satsar på rött och bara hoppas att den landar på rött och inte på svart. Det är samma sak här du vet. Man satsar på en grön video men så ibland får man en gul. <laughs> men i alla fall, jag kan länka videon. Elvis musikvideo här nere för i beskrivningen. Gå in spana in den om ni diggar rumpor. <laughs> Hörni, jag har en nyhet till alla er tech där ute som älskar iPhone-prylar. För Anis skryt-Demina har nu fått hem en iPhone 12 som han trycker upp i våra ansikten på YouTube för att läska oss Nej jag skämtar bara. Anis Don Demina är en fucking bro, han kan ta sånt här skämt. I alla fall, han är en av de första som har fått hem en iPhone 12. Han har gjort en video om det här på YouTube. Så är du, så är du intresserad av iPhone-produkter och specifikt iPhone 12 så tycker jag absolut att du ska spana in den här videon. Jag kommer att länka den här nedanför i beskrivningen. Här är den, iPhone 12, product red, 5g, herregud hörni för ett par dagar sedan så var det väldigt mycket skriverier i tidningarna om att Samir och Viktor skulle splittras och alltså inte göra mer musik med varandra, nu kommer Viktor Frisk ut i en intervju med Nyheter24 och säger att det här inte stämmer, de har bara tagit en paus, musikduon Samir och Viktor har släppt hit efter hit de senaste åren, men nu har denna framgångssaga liksom alla sagor nått sitt slut, nu berättar Viktor Frisk i en intervju med Nyheter24 om sina framtidsplaner, Samir Badran och Viktor Frisk har tillsammans släppt 16 singlar och deltagit i melodifestivalen tre gånger. Låtar som Shafla, Bada nakna och Groupie har varit svenska favoriter och nått topplistor. Men nu meddelar duon att de bara kommer att släppa en låt till och sedan lägga ner. Den här låten finns ute redan nu eftersom att jag är så sen med mina nyheter. Låten heter Arbetslös och Handlar det egentligen om situationen vi befinner oss i Sverige idag på grund av covid-19 och sådär så har väldigt många förlorat jobbet och därför har de valt att skämta bort allting med en låt. Typ så kan man väl förklara låten. Viktor berättar i en intervju med Nyheter24 att tidningarna har uppfattat pressmeddelandet fel då Samir och Viktor inte lägger ned utan ska bara ta en paus på obestämd tid. Han berättar att de har tagit detta beslutet eftersom Samir ska satsa på sina mäklarstudier och Viktor själv har ett nytt stort projekt på gång. Jag har investerat och kommer att bli delägare i två nya bolag som kommer våren 2021 berättar Viktor. Viktor går sedan vidare i den här intervjun och berättar att han och Samir absolut inte är ovänner, de har inte bråkat på flera år. Det här var bara ett Slut de tog för att båda två vill satsa lite grann på olika saker. Men de kommer antagligen att återförenas och göra mer feta låtar till er framöver. Det är väldigt många som har spekulerat i ifall det kan vara en spricka mellan Alice Stenlöf och Bianca Ingrosso. Alice har nu kommit ut i en intervju med Hent där hon förklarar att det absolut inte är en spricka i deras relation. Bianca Ingrosso och Alice Stenlöf drev tillsammans podcasten Alice och Bianca har du sagt A får du säga B, som snabbt kom att bli en succé. I maj förra året fyllde de tillsammans Globen där de höll sin livepodd som senare kom att sändas på Dplay. Framgångarna var många tills duon kom med det plötsliga beskedet om att podden skulle komma att läggas ner. Tidningen går sedan vidare och skriver att det var väldigt många följare som misstänkte att det kunde vara en spricka mellan Bianca och Alice eftersom att efter att de la ner podcasten så har de alltså slutat att synas med varandra på sociala medier. Vi fick faktiskt svar på det av Alice i den här intervjun också Hur är din och Biancas relation idag Den är bra säger Alice Hon menar att anledningen till att de inte längre umgås Lika mycket endast beror på Deras olika livssituationer Vi har båda mycket åt varsitt håll Jag dansar flera timmar per dag Och hon gör sina grejer säger Alice Hörni det var inte det enda vi fick veta i den här artikeln Vi fick också veta att Alice Stenlöf Har en relation med Jirell Boom Lite sent kanske men du hörde det på Clue News. Hörni, det var allt jag hade att erbjuda idag. Jag hoppas att ni har diggat videon. Om ni har gjort det varit OG-följare sen way back så får ni väldigt gärna likea videon. För det hjälper mig att nå ut till nya följare. Och är du en ny följare som har sett på den här videon för första gången så hade jag uppskattat ifall du ville ta dig tid och prenumerera på kanalen så att du inte missar vad det är som händer på våran svenska plattform YouTube. Vi ses i nästa video. Peace!